Ja, god dag och välkomna till den här korta introduktionen om Sveriges minoritetsspråk. Först kan det vara bra att ta koll på vad ett minoritetsspråk egentligen är. Och här i Sverige så är det ett språk som talas av något av de nationella minoriteterna. Och Sverige har idag fem nationella minoriteter som har erkänts av Sveriges riksdag. Och de här minoriteterna som vi ska gå in på snart är samer, finnar, tornedalingar, judar och romer. Men lite mer om det strax. Och vad är då poängen med de här minoritetsspråken? Jo, talar man ett erkänt minoritetsspråk, då är det språket och språkanvändningen skyddat enligt lag. Och den här lagen som är en del av språklagen, den går tillbaka till år 2000. Och en viktig punkt här det är att de som talar officiella minoritetsspråk ska ha rätt att använda det, bland annat då i kontakt med myndigheter. Och även då att barn som talar minoritetsspråken har rätt till verksamhet i förskola och undervisning i skola på sina respektive språk. Ja, men när blir då ett språk ett minoritetsspråk? Som jag redan har nämnt så är ju minoritetsspråken de språk som talas av de fem idag erkända minoriteterna i Sverige. Däremot ska man ha klart för sig att det talas många, många fler språk i Sverige. Faktum är att det är åtminstone 200 språk som finns representerade idag i Sverige. Det som gör de här minoritetsspråken och minoriteterna speciella, det är att de har funnits inom Sveriges gränser under åtminstone 100 år, sedan 100 år tillbaka i tiden, eller ungefär fyra generationer. Fyra generationer ska språket ha talats för att det ska bli aktuellt som minoritetsspråk. Och det gäller för samtliga av de här fem minoriteterna. Och som vi har varit inne på så är Sveriges officiella minoritetsspråk samiska, som egentligen är samlingsnamn för flera olika besläktade språk. Det är finska. Det är tornedalsfinska, det som vi brukar kalla meänkieli, som är ett språk som är nära finska men skiljer sig från vanlig finska. Det är romani chib och det är jiddisch. Men vilken ställning har egentligen minoritetsspråken? Och här kan det vara på sin plats att göra en historisk tillbakablick. För som jag nämnde så är de idag skyddade i språklagen, men så har det inte alltid varit, tvärtom. Under 1800- och 1900-talet så var de här minoritetsspråken motarbetade. Till exempel så fick man enbart använda svenska i skolan. Barn som talade de här minoritetsspråken kunde alltså få förnedrande straff ifall de envisades med att tala sitt modersmål. Det finns berättelser om hur samisktalande och finsktalande barn fick äta tvål som straff när de hade använt sitt språk. Och det här gällde ju inte heller bara de officiella minoritetsspråken, utan alla språk som skilde sig från det svenska riksspråket, även då dialekter, svenska dialekter. Men efter 1945 och erfarenheter från folkmordets andra världskriget så började man tänka om och gjorde en helomvändning. Tanken slog rot att man istället ska skydda minoriteter från övergrepp. Och sedan dess har man arbetat steg för steg och i samband med FN också efterhand med att motarbeta diskriminering och försöka stärka minoritetsspråkets ställning och reparera något av den skada som tidigare har skett. Och ett viktigt led i det här skyddet och stärkandet av minoritetsspråken är just deras lagstadgade skydd där, enligt språklagen. Det största minoritetsspråket i Sverige är finska. Och här ser vi en speciell flagga som är Sverigefinnarnas flagga. En blandning av den svenska och finska flaggan. Man räknar med att uppemot 300 000 människor har finska som modersmål i Sverige idag.
Och att finska har så stark ställning, det har långa och djupa historiska orsaker. Därför att Finland och Sverige var samma land under ungefär 600 år. Det är faktiskt längre än vad exempelvis Skåne eller Blekinge och Halland har varit svenskt. Det är först 1809 som Finland togs av Ryssland och hamnade utanför Sverige. Men även inom dagens Sveriges gränser så har det funnits människor som har talat finska under lång tid, till exempel i Värmland, Dalarna, stora delar av Norrland. Ja, det har ju varit sedan medeltiden då. Och på grund av stora finska invandringen efter andra världskriget, då det kom många finska arbetskraftsinvandrare till de svenska industrierna, så har finskan fått en mycket stark ställning idag och många kommuner i Mellansverige, till exempel Eskilstuna eller i norra Sverige, Umeå, där har finskan en mycket stark ställning. Och trots att svenska och finska har levt sida vid sida under lång, lång, lång tid så är de två språken inte ett dugg besläktade med varandra. Svenska är ett indoeuropeiskt språk och är därmed besläktat med språk som tyska och engelska och spanska och till och med persiska och bengali på långt, långt håll. Men finska är ett uraliskt språk och är alltså inte släkt med svenska det minsta. Däremot har ju finska tagit emot en hel del nordiska lånord och vi har tagit emot en del finska lånord, till exempel pojke, pjäxa och pulka. Meänkieli, som betyder vårt språk och ibland också kallas för tornedalsfinska, är ganska nära besläktad med finska, ungefär som svenska och tyska är i förhållande till varandra. Men det är alltså inte finska utan ett eget språk och de som talar meänkieli bor i Tornedalen har en egen flagga som vi ser här. Och meänkieli talas då framförallt i Tornedalen där Sverige och Finland möts. Så det finns även de som talar det språket på finska sidan av gränsen även i Norge. Och man räknar med att det är ungefär mellan 40 000 till 70 000 människor som kan tala meänkieli idag. Och en känd talare av meänkieli är den svenska författaren Mikael Niemi. Samiska är egentligen inte ett språk, utan det är en rad nära besläktade språk som ibland kan, vissa samisktalande grupper kan förstå varandra, andra kan inte förstå varandra. Men det är ett mycket gammalt språk som har talats sedan urminnes tid uppe i norra Skandinavien och olika samiska språk talas från Norge in i Sverige, Finland och på Kolahalvön i Ryssland. Och de språken som finns i Sverige, det är sydsamiska, umesamiska, pitesamiska, lulesamiska och nordsamiska. Och det traditionella samisktalande området är framförallt i norra Sverige. Det sydligaste samisktalande området är Idre i Dalarna. Man tror att åtminstone 6 000 människor talar något av de samiska språken. Även om det finns många fler samer, åtminstone 20 000 identifierar sig som samer i Sverige. Men på grund av att man har motarbetat språket så kan de flesta samer idag alltså inte tala sitt eget modersmål. Men de som kan det är framförallt de som talar nordsamiska. Den variant av samiska som talas framförallt i Kiruna och längre norrut. Och här ser vi också då den samiska flaggan som är gemensam för alla samer oavsett vilket land de bor i. Här ska vi ta och titta på det egentliga sameland eller Sápmi som det heter på samiska. Som sträcker sig alltså från Norge, en stor del av Sverige in i Finland och Kolahalvön i Ryssland. Jag kan passa på att nämna att en av de största samisktalande städerna, det är faktiskt inte Kiruna eller Luleå eller någon, utan det är Stockholm.
Romani chib är i likhet med samiska inte ett språk, utan det är en serie besläktade språk som talas av romer. Och det här är ett språk som har gamla anor i Sverige, åtminstone sedan 500 år tillbaka i tiden. Och det här språket har gett oss ganska många lånord faktiskt, speciellt i slang, men som numera, ja, vi ser som helt vardagliga uttryck, till exempel tjej och jycke, haja, pröjsa, macka, paja och många fler. Romani chib har faktiskt sitt ursprung i Indien och är därmed på väldigt, väldigt långt håll besläktat med svenska. Det är alltså ett indoeuropeiskt språk. Vi vet inte hur många som talar romani chib i Sverige idag, för det finns ingen statistik på det här. Det är i alla fall 2,5 miljoner talare i världen, minst. Och det är åtminstone ett antal tusen i Sverige som gissningsvis behärskar något av de här språken. Det här är också för övrigt romernas flagga, som är gemensam för romer i hela världen. Jiddisch. Det hör man på namnet, det betyder ordagrant judiska, och det här är ett språk som talas av vissa judar i Sverige. Språket har rötter egentligen i äldre form av tyska, men har inslag från hebreiska, alltså det gamla religiösa språket inom judendomen, liksom arameiska, språket som judarna talade under antiken, bland annat Jesus talade, och slaviska språk såsom polska och ryska, men det är framförallt då det liknar tyska, och det har talats i Sverige i alla fall ungefär 300 år sedan 1700-talet, och de första judarna fick bosätta sig i Sverige, i Göteborg, där man startade den judiska församlingen, som är den äldsta judiska församlingen idag. Och det här är ett litet språk, ungefär 4000 personer beräknas kunna behärska jiddisch idag. Och det var alltså de fem minoritetsspråken som är kända idag i Sverige. Och här kan det vara på sin plats att fundera och gissa lite vilka framtidens svenska minoritetsspråk kommer bli. För som jag nämnde, det talas åtminstone 200 olika språk i Sverige, och några av dem är minst lika stora som de här traditionella minoritetsspråken. Exempelvis är arabiska ett snabbt växande språk. Det är nästan lika många människor som har arabiska som modersmål som bor i Sverige idag som har finska som modersmål. Så fundera gärna på det här. Vilka minoritetsspråk kommer komma i framtiden? Ja, den som lever får se. Det var allt för den här gången. Tack för att ni tittade på denna korta presentation över de svenska minoritetsspråken.